Hej, varmt till en ny video och idag så ska vi spela lite Capture the Flag. Helt själv just nu. Känner för att gå tillbaka hit. Jag har inte laddat upp en Capture the Flag video på något år nu kanske. Jag vet inte riktigt, men det var väldigt länge sedan. Så ja. Han dog. Okej, så jag spelar på min nya account också. För förra gången jag spelade detta så var på mitt gamla account. Och då hade jag köpt typ massor med klass. Och typ Pyro hade jag köpt, vet jag. Pyro var typ den bästa. Eller är nog fortfarande det. Jag vet inte ens om jag kan köpa klasser. Om jag inte har typ några speciella poäng. Jag vet inte riktigt hur det fungerar längre, men ja. Vad gör de där nere? Dumma sådär, okej. Okay. Kör nästa för. Oh, okej. Okay. Det där var inte bra. Hej där. Du. Okej, okay. Skit hit då. Au, au, okej. Okay. Som ni kan se här så har man då lite beef som mat. Au, det är ju en blå där. Ja, tack för hjälpen. Hej, du. Du. Han är medic, nämligen, tror jag. Oh, det är någon bakom oss. Nej, döda inte min medic. Det är min medic. Herregud, hur mycket liv de här har då. Kan du heala mig? Ja, han healade mig, tack. Nej, du ska ingenstans. Nej, är du. Det ska du inte. Nej, uh-oh, okej. Okay. Oh. Okej, okay, kom igen, dö! Där vi fick han, nice. Okej. Okay. En sin 12 minuter. Okej, okay, vi ska försöka vinna. Jag såg en subscriber här förut. Okej. Vi ska försöka vinna detta på något sätt. Jag kommer inte, detta är alla nya mappar. Jag vet inte vart han... han gick upp. Okej, okay. Men jag ska springa och försöka kappa. Det verkar som att de har ett poäng över oss. Vilket inte är bra, såklart. Okej, okay, sådär. Är det här uppe, eller? Ja, det är en massa blåa. Så jag kan gå upp här och... aj, okej. Okay. Han var en dwarf, han... dör mig väldigt, väldigt snabbt. Ut ur vårat span. Inte okej att vara här inne. Varför har de mycket, så mycket health? Eller är det typ personer? Det kanske är personer. De springer väldigt konstigt. Ja, det måste det vara. Eller, jag vet inte. Jag vet inte vad detta är för någonting. Så om ni vill ha mer av detta, gilla gärna videon. Kommer jag spela mer av detta. Kom igen, dö då. Det verkar inte speciellt effektivt att vara en zombie. Okej, okay, skit i han då. Aha, det, ja, just det. Det är ju från de här engineersen. Upps, jag försökte äta där. Jag kommer ihåg att jag gillade att vara en engineer. Jag borde fan... okej, okay, så... inte meningen sådär där. Men jag borde nog logga in på mitt gamla account där jag har alla klasser. Eller så är de kanske är borttagna nu. Jag vet inte riktigt. Ja, det måste de vara. Eller jag vet inte hur det fungerar. Jag kanske fortfarande har kvar dem. Men jag borde testa att logga in på mitt supergamla konto. Det är mitt första Minecraft-konto som någonsin gjorde. Och se om de är kvar. Då kan vi använda dem. Det skulle vara roligare. Kom igen, döda. Varför dör han inte? Är det inte mer än man ska döda dem kanske? Det är bara mer än man ska springa iväg. Här är helt medic. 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 Han, jag tror han gillade mig. Jag vet inte riktigt. Jag vet inte. Fick jag... jag vet inte, det spelar ingen roll. Okej. Okay. Här har vi någon.
Den här zombien vill verkligen inte dö. Alltså, nej. Okej, du ska ner. Alltså, kolla den här. Nej, det här är inte okej. Lilla heavyn här. Au, kom igen, dumma zombie. Fick han. Ah, där är Albin 153. Hej igen, hej på dig. Men snälla. Ha, jag kom kapp dig. Men ät. Oh my god. Kom igen nu. Det här är så löjligt. Så. Det var bättre. Okej. Vad dör mig där? Archer. Okej, jag ska vara en archer en gång. Se vad som... om det går bättre kanske. Då har man svärd. Power punch 2. Okej. Okej, det här kommer inte gå, märker jag. Man har så dålig armor. Okej, vi ska se här. Om du har power, liksom en heavy skulle man aldrig kunna ta ner. En med diamond armor menar jag då. Okej, okay, ska se här. Wow. Det han är blå. Jag är på blåa laget om inte redan visste det. Du kan. Okej, okay, vi ska inte vara där. Vad finns det för mer? Archer, soldier, heavy. Vi är en soldier igen då. Och så medic då finns det, tror jag. Ja, det måste finnas. Tror jag använda. Okej. Okay. Ladda plus. Okej, okay, här kan vi multiteama den här heavyn. Om man inte springer rakt ut. Ja, han springer rakt ut. Kom tillbaks hit. Så väg, alltså världen vägrar ladda. Oh, han hade våra, eller deras wool. Eller flagga jag menar. Nej. Oh, han kommer döda mig. Nej, det kommer inte. Okej, bra. Okej, nu kommer jag dö för jag har ingen mer mat. Hej där. Okej, okej. Hej, hej, hej. Hej, nu räcker det. Ut ur mappen. Okej, okej. Spring. Jag behöver medic. Jag behöver medic. Medic. Han efter mig? Nej. Okej, bra. Jag behöver medic. Stanna med medic. Där uppe är en medic. Det var det Zidius. Nej, jag vet inte riktigt. Jag behöver medic, please. Var... går han aldrig ner därifrån, eller? Wow. Vilken lag spike. Wow. Vad är det här? Jag tror jag är ninja eller typ assassin. Jag vet inte riktigt. Ouch. Yep. Visst, jag skulle dö. Okej, jag måste verkligen börja döda istället för att gå på dem typ de jag inte kan döda. Vårt lag verkar vara ganska dåligt. Okej, nu ska vi försöka kappa flaggan istället. Oh, kolla här. Oh, här har vi Paris Troyai. Kom tillbaka hit. Nej, på dig. Där. Sådär. Ändå om han kommer dö på mig. Ah, du den. Okej. Yay, det blev... vem han? Blev det jämnt? Eller lika menar jag. Ja, det blir jämnt men ja. Blev det lika? Jag vet inte riktigt. Det är en... jag vet inte. Okej, okay, vad är det här för mapp? Måste man skriva join nu? Nej, jag måste skriva soldier. Japp. Yep. Ja, det är vad jag ville skriva. Så, ja.
Okej. Okay. Okej, okay, den här mappen känner jag faktiskt igen. Jävlar vad man flög där. Oh my god, alltså folk bara flyger åt helsike. Oj. Okej, okay, vi borde gå upp här och typ vänta. Ska se här. Vi kan hoppa på typ någon sån som bara försvinner i princip. Jag gillar inte folk som blir osynliga. Okej, okay, ska flyga upp här. För att en soldat kan göra så här. Det maker ju mycket sens. Kom hit. Han kommer iväg. Nej. Varför har jag ingen annan i mitt lag? Efter typ som en kompis med mig. Hej där. Så springer han iväg. Vilken fegis. Oh, power. Jag vill säga pyro. Jag vill verkligen vara en pyro. Ah, ja. Okej, okay, jag borde nog skaffa pyro till nästa gång. Om det är möjligt. För att då har man pilbåge. Och så... Eller, flint and steel och en pilbåge med fire aspect. Nej, vad säger jag? Vad heter det egentligen? Jag vet inte riktigt vad det heter. Men då börjar de rinna. Och så om man slår dem en gång med en yxa då så dör de. Vilket är awesome. Här är en pyro. Oh! Jag dog inte. Jag antar att han missade mig då. Han hade väldigt tur. Eller jag hade väldigt tur menar jag. Han här är en mage. Han healade precis sig själv, men han dog. Så, jag borde vara en mage också. Eller jag borde skaffa en mage också. Det ser ganska roligt ut. Försöker du typ... What? Ja, jag har en mage efter mig. Fick han. Alltså, det ser ju... Det är som att de inte ens kan träffa mig ju. Kolla på dessa gåsar. Okej, okay, okej. Okay. Nu behöver vi backa tillbaka och sitta till mina kompisar. Du är död. Nice. Hej där, vad är du för någonting? Ja, han var osynlig. Dang it, han var osynlig. Ah, det är en 6 kill streak. Okej, okay. Wow. Ah, han har bara flagga. Nej. Dang it. Det var inte bra. Okej, var är flaggan egentligen? Är den där under? Jag vet inte var våran flagga är. Vi går över till deras aj. Au. Fick han. Okej, vi ska springa över till deras sida. Nej, vi ska, nej. Jo, vi ska vi. Det är inte en back defense. Nice, ouch. Vi har en till. Nice. Det där är en bra warrior. Eller jag säger pyro. Pyro. Har jag sagt warrior? Nej, jag vet inte vad jag har sagt. Men ja, det där var en pyro. Han bara kunde döda folk som brinner. Ascoolt. Jag tror det är ganska OP, men ja. Oh, hej där. Kom tillbaka hit. Kolla på det där. Det där var en pyro. Han kan döda typ heavy och skit också. Det är asgrymt. Fast ibland eldar man sig själv på eld. Va? Ja, man sätter sig själv på eld. Oh, är han till här? Men överallt. Vad gör han? Sluta flyg! Alltså, vad försöker han göra? Kom till... Han one-shotade mig. Försöker han göra? Jag fick han. Hej där, mage. Jag antar att mage inte är så jättebra. Man måste vara väldigt försiktig med mage. Man kan inte bara springa fram och typ dö. Eller ja, det är det man kommer göra om man springer fram. Så ja, det är det man inte kan göra. Okej, okay. Här har vi till mage. Här har vi en heavy också. Jag vill inte leka med...
Alltså, det där är en one-shot-pilbåge. Jag fattar inte. Är det där typ en donator-rank, eller? Jag vet inte, här är en engineer. That captured Red's flag. Okej, okay, så vi fick ingen poäng. Vi fick ingen extra poäng, tror jag. Jag vet inte. Ah, ja, jag ska försöka ta deras flagga nu. Se hur det går. Det är massor med kompisar här borta. Ladda din dumma värld. Ouch. Inte pyro. Oh nej. Oh no. Så här gör folk alltså för att skaffa flaggan. Och när flaggan är typ på rimmen så kan man inte plocka upp en till då, antar jag. Så ja, det måste vara så det fungerar. Du kan dö för att du är... Hej, kom tillbaks hit. Är det en kemist? Ja, det måste det vara. Han gillade mig också. Vad snäll. Han gillar mig också. När han dödar sig själv. Han gillar sig själv. Oj, okej. Okay. Det här kanske inte kommer att vara så bra. Nej, jag kom där. Hur är jag inte död? Jag är död. Okej. Okay. Okay, vi ska försöka kappa flaggan nu igen. Eller, vänta, det är massor med fiender där nere, tror jag. Jag får inte kappa våran flagga, det är inte bra. Aha, vi har massor med folk som defender här nere. Och grymt. Så det är egentligen bara vi som behöver gå till deras sida nu. Det är kanske inte det lättaste, men... Eller vänta, var den vita ner? Nej, den var blå där nere. Ja, det betyder att de inte har den. Vad bra. Okej. Okay. Ska vi se här då. 3 av 3 engine. Jag fattar inte vad det där är. Här till höger. 3 av 3. Är nog det. Men ja. Och Segman är ibland. Här är de här archerna som typ får one shots. Ja, det är på långt avstånd så är det one shot kill. Så är det. Alltså jag vill döda dig för du har one shotat mig så många gånger. Tack. Jag menar, varsågod. Någonting. Au, sluta puncha på mig. Slå på mig med din pilbåge. Okej, vi ska se om vi kan komma in här igen. Och ladda om världen så att det renderar. Ja, oh, där åker pilbågen iväg. Aj. Au. Fick han. Au. Okej, detta är inte bra. Detta är inte bra, jag kommer dö. Au. Alltså, det bästa man skulle kunna göra är att om man har en heavy och en medic. Eller typ flera medic. Det skulle vara till ultimata, liksom. Hej där. Vi vann! Winner blue, stod det. Fast det sprang upp väldigt snabbt. Okej. Okay. Jag tror vi kommer att avsluta den här videon här. Om ni vill ha mer av detta, gilla videon. Så ses vi i nästa video. Här då.